igång. Djurgården är blått, Hammarby är vitt. Schiller. Asoro sticker i djupet här då. Joel Asoro in i straffområdet mot Kurtulus. Kan han ta sig förbi Joel Asoro med en bra räddning av Lasevic? Edvardsen tillbaka till Eriksson. Edvardsen skickar in den här mot Isak Hien. Besara. In till Travalli. Bubbakar Travalli! Och här då Ludvigsson upp ett läge med Djurgården. Lyckas på något vis gå undan. Gustav Ludvigsson med snabba stegen i straffområdet. Kolander försöker och det är då Marie Ekdahl på den där bollen som tvingar Jakob Fidel Zetterström till en jätteräddning. Sandberg till Kolander, fin mottagning. Skickar in den här in i mitten, en bra räddning av Fidel Zetterström. Och returen är Gustav. Det är mindre där in. Schiller lyfter in den här som tar i ribban. Rasmus Schiller, det är inte över den. Färre Harris Radetinac. Men räddning från där bollen. I mitten finns Joel Asoro. Radetinac petar vidare för Banda. Emanuel Banda petar in och här Gustav Wiken. Nummer 23. Kan det finnas någonting där? Jo då, Banda lyckas lirka in den där med sin känsliga vänsterfot och därifrån blir målet relativt enkelt. Men Wikheim startade och den här säsongen, även om de kom tillbaka från underläge senast, när det är Joel Asoro på språng.